Tack, herr talman. För oss sverigedemokrater är en återupprättad välfärd och en ökad sammanhållning mest prioriterat. I vårt Sverige ska skattebetalarna känna att de får ett mervärde av skatteinbetalningarna till staten. Vårt besked är därför tydligt. Något med vår ekonomiska politik är att på riktigt bryta utanförskapet, bekämpa arbetslösheten samt att skapa full sysselsättning. Det är så man skapar välstånd. För att åstadkomma detta krävs en verklighetsförankrad och en uppoffrande politik utan skygglappar som skapar förutsättningar för att ge alla som kan och vill en möjlighet att skapa sig en egen försörjning. De fyra jobbskatteavdragen, den generella arbetsgivaravgiftssänkningen, den avskaffade förmögenhetsskatten, skattelättnaden för hushållsnära tjänster eller för den delen det särskilt subventionerade arbetena för invandrare är inte nog politiska åtgärder för att skapa en väl fungerande arbetsmarknad. 100 000 nya jobb under en samtida befolkningsökning på 290 000 människor är helt enkelt ett alldeles för klent resultat. Det bör heller knappast vara att förvänta att 200 kronor ytterligare i ett femte steg av jobbskatteavdraget, vilket ju utgör regeringens enskilt viktigaste del i jobbpolitiken, nämnvärt kan återställa en god situation på arbetsmarknaden. Det 40-årigt växande utanförskapet måste brytas. Misstagen erkännas och bortförklaringarna lyser med sin frånvaro. Majoriteten av 40-talisterna har redan gått i pension. Och Sverige har tagit emot alldeles för många människor på för kort tid. Herr talman, det finns inget särskilt träd där det växer pengar till allt som är fint och allt som är vackert. Politik handlar om att prioritera. Innan regeringen tillträdde förra mandatperioden så lovade man att bryta utanförskapet och att återupprätta en fungerande arbetslinje. Resultatet tål att upprepas. 290 000 fler människor på 100 000 nya jobb. Det är ett klent resultat till de förutsättningar regeringen faktiskt hade när det under riksmötets öppnande 2006 presenterade en hel arsenal av politiska reformer till ett värde på 100 miljarder kronor. Men regeringen har inte bara misslyckats med att bryta utanförskapet och öka sysselsättningen. Det har även misslyckats med att öka tryggheten samtidigt som nu även äventyrar den framtida välfärden genom att blint fortsatt fästa tillit till den jobbpolitik det så tydligt redan misslyckats med. Och som nu under förändrade ekonomiska förutsättningar ser ut att gå närmast i stå vad gäller nya expansiva reformer. Herr talman, för mig är det tydligt att regeringen i likhet med den rödgröna som inte minst byggde upp den misslyckande regeringen nu vidare förvaltar saknar verklighetsförankrade politiska idéer om hur vi kommer till rätta med arbetslösheten. Man har därmed även misslyckats med att skapa de grundförutsättningar som krävs för att skapa ett långsiktigt välmående samhälle byggt på delaktighet, trygghet och sammanhållning. Sammanhållningen och tryggheten i samhället har ytterligare skadats av att regeringen sänkt arbetslöshetsersättningen till orimligt låga nivåer. Samtidigt som pensionärer tillförs en pensionärsskatt i form av ett differentierat skatteavdragssystem. Rätten att beskattas lika handlar för Sverigedemokraterna lika mycket om rättvisa som att skapa incitament att jobba ihop en god pension. En ansvarsfull ekonomisk politik, liksom hela den solidariskt finansierade välfärden, förutsätter ett samhälle som håller ihop. Vi kommer därför, när vi om 2 veckor lägger fram vår budgetmotion, prioritera en återupprättad välfärd, trygghet och gemenskap. Skatteklyftan mellan pensionärer och arbetare ska bort. A-kassan ska stärkas. Föräldrapenningen, barntillägget och underhållsstödet ska öka. För att öka den fysiska tryggheten ska också rättsväsendet och försvaret ges mer resurser. För att ge våra äldre en värdigare ålderdom ska bland annat stöd till trygghetsboenden och en bättre
mathållning öka. Och för att ge arbetskraften det instrumenten behöver för att motsvara företagens behov ska utbildningssystemets resurser förstärkas. Framförallt genom att öka de vuxnas närvaro i skolan, genom att förbättra studievägledningen samt att stärka vuxenutbildningen. Men en ansvarsfull ekonomisk politik handlar inte bara om att stärka prioriteringsområden. Det handlar även om att ta resurser från någonstans för att undvika att underfinansiera de offentliga finanserna. Vi ämnar därför att motverka såväl vänsterkartellens bidragslinje såväl som den borgerliga regeringens lönedumpningspolitik. Sverige mår mycket bättre utan Socialdemokraternas onödiga skattehöjningar. Och Sverige mår mycket bättre utan regeringens fria arbetskraftsinvandring. Istället för skattehöjningar ska utgifterna minska genom att landet byter ut en överdimensionerad invandring till en ansvarsfull och hanterbar invandringspolitik. Detta hand i hand med en biståndslinje som ligger i nivå med FN:s rekommendationer. Istället för fri arbetskraftsinvandring ska vi inse att det svenska folket inte är obildbart och därför endast utdela tillfälliga gästarbetstillstånd. Med Sverigedemokraternas politik går att genomföra välbehövda välfärds- och trygghetssatsningar, jämna ut skatter mellan arbetare och pensionärer samtidigt som vi behåller jobbskatteavdragets 4 steg. Men inte minst innebär vår politik att vi skapar ett andrum genom att minska inflödet av nya arbetsvara till en arbetsmarknad som inte fungerat på 20 år. Under förra budgetpropositionen ställde Anders Borg följande 3 frågor. Hur ska vi varaktigt höja sysselsättningsnivån? Hur ska vi varaktigt få fler människor i arbete? Hur ska vi återupprätta full sysselsättning? Anders Borg svarade sina frågor med arbetslinjen. Att det ska löna sig bättre att arbeta. Det ska bli fler som vågar anställa. Facit är 100 000 nya jobb på 290 000 fler människor. Utanförskapet består. Det är ett resultat ingen med intresse för Sveriges bästa borde vara nöjd över. Tack. Tack på Johnny Skalins anförande har Annie Johansson, Carl B. Hamilton, Ulla Andersson, Anders Borg, Mikaela Valtersson, Thomas Östros och Anders Källström begärt replik. Vi börjar med Thomas Östros. Varsågod. Herr talman, för mig är det så att för Sveriges framtid så behöver vi människor som kommer till Sverige, som bidrar till Sveriges utveckling. Vi har en åldrande befolkning. Vi har stort behov av människor som arbetar och bidrar till att utveckla vårt samhälle. Jag är också alldeles övertygad om att ett samhälle fungerar oerhört mycket bättre om det är öppet än om det är slutet. Ekonomisk tillväxt, innovationer, idéer, utveckling, det kommer inte i slutna samhällen. Det kommer i samhällen som är öppna för omvärlden. Människor är en tillgång. Hur tänker Sverigedemokraterna på kostnader? För det fick vi ju höra nu att det är i huvudsak en kostnad när människor kommer hit. Ta exemplet när ett barn föds i Sverige. Ja, man kan se det som många dryga kostnader som kommer med detta. Först har vi barnavårdscentralen, sen har vi förskolan, vi har skolan. Det kan kosta uppemot 100 000 kronor per år. Det är gymnasieskolan och högskolan, det är hundratusentals kronor i kostnader. Det är alla möjliga insatser för att göra en människa flygfärdig. Men ska vi sluta att planera för framtiden? Ska vi sluta att skaffa barn om man ser allting som kostnader? Besök en gymnasieskola. Och du ser att där finns ungdomar från världens alla delar som brinner av iver att få utvecklas, komma ut på en arbetsmarknad, ut och arbeta. Besök en högskola och du ser människor från världens alla hörn som brinner av iver att få utvecklas som människa och få vara med och utveckla samhället. Det är tillgångar. Det är möjligheter. Jag tycker det är djupt olyckligt att beskriva det som kostnader och bördor. Det som Sverigedemokraterna inte har, det är en jobbpolitik.
Jag vill fråga Sverigedemokraterna, vad består er jobbpolitik egentligen av? Annat än förhoppningen om att blir vi färre medborgare, blir vi färre här, så minskar arbetslösheten. Tack. Johnny Skalin, replik. Thomas Östros pratar om kostnader. Det är ju precis det politik handlar om. Politik handlar om att prioritera och att anpassa politiken efter de förutsättningar som råder. Tittar vi på utvecklingen i Sverige de senaste 20 åren så har sysselsättningsgraden minskat från 83% till dagens 74% med 16-64 år. Det är klart att en sån politik kostar, och den behöver ju inte kosta. Därför att vi kan anpassa invandringen till de förutsättningar som råder. Sen ska vi givetvis inte glömma bort jobbpolitiken. Jobbpolitiken är väldigt viktig. Vi instämmer därför i regeringens bedömning att vi ska ha 4 steg i jobbskatteavdraget. Men vi ska också satsa mer pengar på utbildning för att matcha den arbetskraft vi har med de tillgängliga arbeten som finns. Och vi ska inte heller sluta planera för framtiden. Det är ju precis det vi ägnar oss åt när vi vill begränsa invandringen till de förutsättningar som råder. Istället så ska vi behålla en invandring men hålla den på nivå som landet klarar av att hantera. Tack. Då går ordet till Thomas Östros. Varsågod. Tack, fru talman. Alltså för mig är det så att människor är en tillgång. En samhällsekonomi byggs upp av ingenting annat än människor. Och människors förmåga att arbeta, komma på nya idéer, samvaron oss emellan, det gör att vi skapar det som till slut blir ekonomisk tillväxt. Hur hade Sverige sett ut om vi hade följt Sverigedemokraternas politik under de senaste decennierna? Vi hade varit ett fattigare land. Vi har varit ett land utan många av våra entreprenörer. Vi hade varit ett land med en väldig läkarbrist. Vi hade varit ett land där en stor grupp av våra högskolestudenter inte hade funnits där. Vi hade varit ett land som hade varit fattigare på alla sätt. Därutöver är det så att när Sverigedemokraterna lägger fast sin ekonomiska politik så är den ansvarslös. Den är ju inte finansierad. Och jobbpolitiken består i huvudsak av att man ska försämra arbetsrätten och tro att det är bra för löntagarna i Sverige. Ni har ett ansvar att utforma en jobbpolitik och en ekonomisk politik. Men ni har också ett stort ansvar för att gå ifrån den djup människofientliga politik som ni står för när det gäller synen på invandrare och flyktingar. Då går ordet för slutreplik till Johnny Skalin. Varsågod. Vi ser också människor som en tillgång. Men vi inser också att landet fungerar ungefär som ett företag. Om ett företag skulle börja anställa 100 personer extra, ett medelstort företag, utan att ha ett behov för det, skulle vi då kunna kalla dem för en tillgång rent generellt? Det kan vi naturligtvis inte göra. Utan vi måste också anpassa landet ungefär som ett företag anpassar sin verksamhet efter de förhållanden som faktiskt råder. Sen innebär inte det att invandrare som individer på något sätt är dåliga. Utan det handlar bara om att anpassa den verklighet, den politik man bedriver efter den verklighet som faktiskt råder. Sen får det stå för Thomas Östros att en anpassad politik efter den verklighet som råder är en fientlig politik. För mig är det precis tvärtom. Att anpassar man inte politiken efter verkligheten så skapar man utanförskap. Man skapar främlingsfientlighet. Tack. Tack för det. Och då går ordet för replik till finansministern. Varsågod. Fru talman, före valet varnade vi för att det fanns allvarliga risker för Sverige om Sverigedemokraterna blev invalda i Sveriges riksdag. Jag är fortfarande orolig på den punkten. Jag tycker det finns grundläggande skiljelinjer i den ekonomiska politiken här. Sverige har lönats väl av öppenhet. Öppenhet för idéer, öppenhet för handel, öppenhet för människor. Det är så vi har byggt vårt välstånd. Bryter vi med den utvecklingen,
bryter med vår svenska tradition och sluter oss och stänger oss, så undermineras också vårt välstånd. För mig är det också tydligt att det finns ett mycket stort budgethål i Sverigedemokraternas budgetmotion. Man dubbelräknar, man trippelräknar besparingar. Besparingar som till slut blir större än själva utgiftsposterna ursprung. Det går inte att bygga en ekonomisk politik på stora budgethål. Det är också så enligt min uppfattning, när jag läser Sverigedemokraternas budgetmotion, att där saknas det integrationspolitik. Vi har människor i Sverige som har kommit hit därför att de behöver skydda, för att de vill finna en ny tillvaro här. Det är alldeles självklart att vi ska göra vad vi kan med kunskap i svenska via SFI, via instegsjobb, via en arbetslinje, genom att tydliggöra att alla har ett ansvar för sin egen försörjning, att få människor i arbete. Och där tycker jag den stora bristen i Sverigedemokraternas politik blir tydlig. Man vill sluta Sverige, man har inte en ekonomisk politik som går ihop och man har inte en politik för att skapa förutsättningar för arbete åt alla, och särskilt inte för att vi ska klara integrationspolitiken. Därför så är det med oro jag ser Sverigedemokraterna i Sveriges riksdag. Då går ordet till Johnny Skalin, varsågod. Anders Borg ser en risk med Sverigedemokraterna i riksdagen eftersom vi kan påverka den politik som bedrivs i den här kammaren. Självklart, det kan jag förstå. Men man inte tänker på det att den politik han själv bedriver, det kan man likna vid att ta Alvedon vid en förkylning. Man dämpar symptomen genom att införa instegsjobb och dessutom öka den procentuella graden av rabatten till de nya människorna till 80%. Det kallar jag inget annat än etnisk kvotering. Vi ska inte ha kvotering i Sverige. Man inför också sänkta arbetsavgifter för utsatta grupper. Man vill införa skattelättnader i nystartszoner. Allt det här är ju ett symptom på en misslyckad jobbpolitik som har lett till 100 000 nya jobb men till en befolkningsökning på 290 000 människor. Sen så säger också Anders Borg att vi saknar en integrationspolitik. Men tittar man på 70-talet Sverige så behövde vi ingen aktiv integrationspolitik eftersom integrationen fungerar av sig självt, i och med att vi hade en arbetsmarknad som faktiskt fungerade. Då går ordet till finansministern. Varsågod. Ja, fru talman, jag känner fortfarande denna oro. Därför att vi är i en sits där Sverigedemokraterna representerar en annan syn på den ekonomiska politiken. Sverige har klarat sig bättre de sista 100 åren än de flesta andra länder, byggt på öppenhet. Öppenhet inte bara för människor utan just en öppenhet mot omvärlden som bygger på att vi har anpassat vår samhällsmodell. Att vi har varit beredda att ta in influenser, att vi har samarbetat med andra. Den öppenheten kan aldrig med bibehållet välstånd ersättas med slutenhet. Och där har vi en grundläggande skiljelinje. Och det är så att det finns ett budgethål i Sverigedemokraternas portion. Man räknar sina besparingar på invandringspolitiken inte bara en gång utan två gånger och tre gånger. Så kan man inte bygga en ansvarsfull ekonomisk politik. Och det är enligt min uppfattning så att det naturligtvis finns brister i vår integrationspolitik i Sverige. Vi behöver göra mer för att låta de som kommer till Sverige få bra språkkunskaper, mer SFI och bättre SFI. Vi behöver vidga vägarna in på arbetsmarknaden så att inte vi har högre arbetslöshet bland utrikesfödda. Men svaret på det kan inte vara att vi stänger gränserna eller att vi inte har en integrationspolitik. Full sysselsättning måste också gälla för de som kommer nya till Sverige. Tack för det. Och då går ordet för slutreplik till Johnny Skalin. Varsågod. Anders Borg pratar om att vi har klarat oss bättre än andra länder. Det är självklart att vi kan hitta sådana exempel. Och Sverige har också klarat sig ganska bra de senaste åren. Det är också villig att erkänna. Men vi kan klara oss bättre. Vi har fortfarande en situation med en väldigt hög arbetslöshet och en sysselsättningsgrad som har minskat de senaste 20 åren. Sen vad gäller öppenheten. Vi ska inte stänga Sverige. Vi ska bara anpassa invandringen efter de förhållanden som faktiskt råder. Och vad gäller budgethålet. Det är klart att vi ackumulerar kostnaden. Det är faktiskt så man beräknar kostnaden för invandringen. Det är även Jan Ekberg, regeringens egen nationalekonom, när han beräknar att kostnaden för invandringen ligger på mellan 1,5-2% av BNP. Tack för det. Och då är nästa person att begära replik, Mikaela Valtersson. Varsågod. Tack, herr talman. Fru talman var det också, ska jag säga rätt.
Jag begärde replik för att Johnny Skalin talade om att man var mot fri arbetskraftsinvandring och istället ville ha gästarbetesystem. Jag är väldigt glad över att Miljöpartiet har varit med och bidragit till att öppna upp för större möjligheter till arbetskraftsinvandring förra mandatperioden. Vi har på det sättet skapat fler legala vägar till migration i Sverige utan att det bara handlar om de som söker skydd. Det behövs också vara en generös politik där. Men nu har vi skapat ytterligare vägar. Det är en stor och en viktig reform. Det är ju så att jag tror att i ett samhälle där människor får röra sig fritt är ett bättre samhälle ur många aspekter. Ökad migration betyder väldigt mycket. Inte bara rent ekonomiskt att öka utrikeshandeln med de länder som vi vet att vi har många människor som har invandrat ifrån. Det berikar också rent mänskligt. Det skapar, ser till att vi får mer kompetens i det här landet. Men det är också så att det här med ökad migration och större möjligheter att röra sig i en allt mer globaliserad värld, det går ju åt båda håll. Det är nämligen så att idag så är det 250 000 svenskar som är svenska medborgare men som bor i ett annat land. Det är också en aspekt på att vi har lättare att röra oss över gränserna. Min fråga till Johnny Skalin är, vill ni också begränsa svenska medborgares möjlighet att flytta utanför landet? Sen så skulle jag också vilja fråga varför ni vill stänga svenska företags möjligheter att hitta kompetens i en värld som är allt mer globaliserad, konkurrensen hårdnar och det vi nu faktiskt har genomfört en reform som just öppnar upp möjligheten att anställa bara när de har behov av arbetskraft, men som ger just arbetsgivarna den makten att själva bedöma det och rekrytera den kompetens och den arbetskraft de vill ha. Tack för det, och då går ordet till Johnny Skalin. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tycker det är besynnerligt det här. Vi har en invandring på över 100 000 människor varje år. Och Miljöpartiet står här idag under den misslyckade regeringspolitiken. Under den misslyckade arbetsmarknadspolitiken. Att vi ska öppna ytterligare vägar för att få in ännu fler människor till arbetslöshet. Jag tycker att vi måste ta ansvar. Vi ska ta ansvar för landet. Vi ska låta ge människor en chans att skapa sin egen försörjning. Ska vi ge människor en chans att skapa sin egen försörjning så måste vi i första hand satsa resurserna på de människorna som redan bor här. Vi har idag ett väldigt stort utanförskap. Vi har idag en väldigt hög arbetslöshet. Så inser de att människor faktiskt inte är obildbara. Satsa pengarna här i Sverige. Sen så säger Mikaela Valtersson att vi ska stänga företagens möjligheter att anställa. Det har vi inte sagt. Vi är inte helt emot arbetskraftsinvandring. Vi vill bara införa ett gästarbetstillstånd. Så att de företag som verkligen inte kan hitta arbetskraften i Sverige faktiskt ska få möjlighet att söka den möjligheten utomlands. Då går ordet till Mikaela Valtersson. Varsågod. Tack, fru talman. Den stora positiva konsekvensen av den reform vi har gjort i Sverige om arbetskraftsinvandring är just att vi inte har ett så kallat gästarbetesystem som är det som finns i många andra länder. Det är helt unikt, det svenska systemet. På det sättet så skapar vi möjligheter för människor att komma hit med humana villkor, med möjligheter att efter de har varit här i 4 år och arbetat också kunna stanna kvar, med möjligheter att ta sina familjer med sig som också får tillstånd att komma. Det är ett humant och ett väldigt öppet och modernt sätt att låta människor kunna röra sig över gränserna. Det är ju någonting med migration som under väldigt lång tid har sett att det berikar samhällen. Inte minst allt från Amerikautvandringen från Sverige där väldigt stor del av dem sen återvände och betydde väldigt mycket för Sveriges utveckling och industriella framväxt. Till arbetskraftsinvandringen på 50-60-talet och sen från 70-talet och framåt som, där det är mer begränsade så har varit mer människor som sökte skydd. Vi behöver ha både en generös politik där vi tar emot människor som faktiskt behöver skydd och öppnar upp för att man kan komma hit och arbeta. Det finns många legala vägar till migration. På det sättet berikar vi alla samhällen. Tack för det. Och då går ordet för slutreplik till Johnny Skalin. Som svar på det skulle jag vilja citera Jan Ekberg ytterligare en gång. Argument finns för invandring av specialister och det finns skyddsargument för flyktinginvandring. Men effekten av invandring som ett medel för att underlätta för välfärdssystemet att försörja en åldrande befolkning är små. En orsak är att invandringen ökar befolkningen, vilket ställer större krav på den offentliga sektorn.
Det skriver han alltså i Dagens Nyheter på debattsidan. Och det tycker jag också sammanfattar mitt svar till din replik. Tack för det. Då var det replikskiftet avslutat och då går ordet vidare till Carl B. Hamilton. Varsågod. Tack, fru talman. Johnny Skalin sa det här att man skulle göra jämförelsen att landet är som ett företag, man måste anpassa sig. Men där är alltså ett exempel på den fundamentala felsyn som finns. Alltså Sverige är som nation inte som ett företag. Det är en andra förutsättning. Det är en oriktig parallell, en oriktig jämförelse. Och det var det som jag i mitt anförande försökte säga. Att då, om man gör sådana jämförelser, då hamnar man alltså i den här synen att antalet jobb, det är givet, det är konstant. Och sen är det frågan om hur de här jobben ska delas mellan medborgarna eller de som finns i landet. Men det är fel. Alltså, om man tittar på världen så är det inte så att länder som har hög invandring eller en snabb befolkningsökning, att de har högre arbetslöshet än andra länder. Har man ett inflöde så får man också fler arbetstillfällen. Länder med hög andel invandrare har inte större andel arbetslösa än länder med få invandrare. Det är väldigt viktigt att säga, slå hål på denna folktro att ett land är som ett företag. Det finns på många sätt i detta felsyn. Det andra som jag skulle vilja säga, det är att och Johnny Skalin säger här att vi ska inte importera eller vi ska inte ha invandrare som förs in till arbetslöshet. Ja, men då kommer man till den kärnfrågan. Det är naturligtvis den med integrationspolitik som Anders Borg också var inne tidigare på. Det är det som är frågan. Hur ska vi utforma, hur ska vi förbättra, hur ska vi reformera vår integrationspolitik? Det är det som är lösningen. Det är det som är den framgångsväg som vi liksom andra länder måste göra. Det andra, fru talman, i den här, om man nu ska göra de ekonomiska kalkylerna så är det inte så att, för det första kan man ju konstatera att ni har en lång rad utgifter som inte är finansierade, åtminstone har vi inte sett det hittills. Men det andra är att när man tittar på ett land som man får det här inflödet av personer, då kan man inte bara titta på vad kostar de i budgeten de första 2 åren eller första 5 åren. Man måste se över hela individens levnad. Tack för det. Och då går ordet till Johnny Skalin. Varsågod. Tack för ordet. Hamilton säger att antalet jobb är inte givna. Och det är klart, det beror på hur man ser på det. Tittar man på ekonomin idag, just idag, så är ekonomin statisk här och nu. Tittar man på lång sikt så är det klart att ekonomin är förändlig. Men om vi tittar på att den är statisk just nu, så hur ökar vi antalet jobb just här och nu idag under de förutsättningar som råder? Jo, man kan sänka lönerna till de som arbetar. Man kan göra som Holland till exempel, där man sänker trösklarna till arbetsmarknaden samtidigt som man också ökar, samtidigt som man också sänker lönerna, och då får man också fler i sysselsättning. Holland har faktiskt en väldigt låg arbetslöshet, och det är också ett av skälen till den arbetsmarknadspolitik som faktiskt förs där. Sen att andra länder inte har högre andel arbetslösa, det vet jag inte riktigt. Jag tycker att vi ska titta på hur det ser ut i Sverige. Tittar vi på Sverige idag så har vi haft en sysselsättningsminskning från 83 till dagens 74% med 16-64 år. Hamiltons svar till detta är att vi ska införa fler integrationspolitiska åtgärder. Vi ska alltså fortsätta stimulera de grupper som står utanför. Men det är som jag sa tidigare, det är ungefär som att ta Alvedon vid förkylning. Det dämpar symptomen, men det löser faktiskt inte problemen. Tack för det. Och då går ordet till Carl B. Hamilton. Varsågod. Ja, man får väl börja med att identifiera vad sjukdomen är innan man börjar diskutera medicineringen överhuvudtaget. Alltså, problemet är ju inte invandring. Det är inte de som orsakar att det är arbetslöshet i Sverige, att sysselsättningsgraden har sjunkit. Vi har olika recept här. Vi har Anders Borg tidigare, vi har hört Thomas Östros hade ett annat recept för jobbpolitik. Men det är ju den politik som vi alla diskuterar år ut och år in här, och det kommer Johnny Skalin också få vara med om.
Hur ska vi öka sysselsättningen? Hur ska vi få ner arbetslösheten? Det är ju kärnfrågan. Men lösningen på den frågan, det är inte att säga nej till ökad invandring. Därför att det är inte så att minskad invandring skulle ge fler människor i arbete. Det är igen den här företagsparallellen. Det är igen den här synen att antalet jobb är givet och oföränderligt. Och sen vet inte Johnny Skalin, han ska bara diskutera Sverige, han vet inte hur det är i andra länder. Men titta på dessa stora invandrarländer, USA, Australien och så vidare. Det är inte så att när de har tagit emot miljoner efter miljoner människor att de har drivits ner i arbetslöshet eller drivits till arbetslöshet. Tvärtom. Den amerikanska arbetsmarknaden är kanske den mest dynamiska i hela världen och absorberar hela tiden nya invandrare. Och har gjort det i årtionde efter årtionde. Tack för det. Då går slutrepliken till Johnny Skalin. Varsågod. Tack. Tittar vi på de där länderna du hänvisar till exempel, eller Frankrike till exempel, eller Tyskland. Nästan samtliga länder har en lägre sysselsättningsgrad än vad Sverige har. Sverige, Norge och Danmark är de mest lyckade länderna i västvärlden vad gäller en hög sysselsättningsgrad. Och de där stora länderna, till exempel Kanada, USA, men också Frankrike, England. Visst, de har haft en hög grad andel invandrare. Men procentuellt sett så finns det inget land som sticker ut mer än Sverige. Där vi har haft den största asylinvandringen av hela västvärlden. Och är det så som Hamilton säger att det spelar ingen roll hur många människor som flyttar hit. Eftersom flyttar de hit så kommer de konsumera. Så kan vi väl också tänka tanken. Då kan vi väl också öka invandringen kanske 200 000 eller 300 000 per år. För det spelar visst ingen roll. Då går vi vidare till nästa replikskifte och där är Annie Johansson. Varsågod. Tack fru talman. Ja, Sverigedemokraternas politik gör skillnad på människor och människor är därtill inkonsekvent. Det märks inte enbart i den retorik de använder att invandringen är roten till alla problem i det svenska samhället, utan även när man detaljstuderar förslagen i deras skuggbudget. Låt mig ta instegsjobben som exempel. Dessa vill Sverigedemokraterna avskaffa eftersom de anser att instegsjobben innebär en, citat, skattesubventionerad diskriminering av svenskar, slutcitat. Men för andra grupper i samhället har motsvarande diskriminering uppenbarligen helt i sin ordning. Nystartsjobben för långtidsarbetslösa, arbetslösa unga, 55-plussare ska uppehållbarligen få finnas kvar. Funktionshindrade ska ha rätt och stöd och hjälp att komma tillbaka. Hälften av regeringens halvering av arbetsgivaravgiften för unga accepteras också. Sverigedemokraterna säger att de vill se till att, citat, regelverken inte diskriminerar någon på arbetsmarknaden, slutcitat. Men det är ju precis vad Sverigedemokraternas inkonsekventa politik orsakar. Syftet med de subventionerade anställningarna i olika former är ju just att hjälpa människor och grupper som står långt ifrån arbetsmarknaden att få in en fot. Bryta utanförskapet, få ett jobb, en lön och kunna försörja sig själv. Varför har vissa rätt till stöd och hjälp att komma tillbaka? Få en möjlighet att få ett jobb, en samhörighet, värme. Medan andra invandrare förvägras denna rätt. Varför kallar ni den diskriminering när det är invandrare men inte diskriminering när det gäller andra grupper i Sverige? Vi måste ju se till att alla människor som vill och kan jobba ska få den möjligheten. Vi måste också hitta verktyg för att än fler människor i vårt land ska få ett jobb. Därför så är regeringens och Centerpartiets ambition om bland annat en utredning om SFI-peng med fler aktörer, lära sig svenska viktig, liksom införande av nystartszoner. Det är oerhört viktigt att inte se människor som problem utan som tillgångar. Och därför är det viktigt att sätta in rätt politiska instrument för att lyfta människor från utanförskap och in i arbete. Och där är instegsjobben oerhört viktiga. Då går ordet till Johnny Skalin. Tack, fru talman. Tittar de senaste 20 åren som sagt så har ju sysselsättningen och arbetsmarknadspolitiken misslyckats. Invandrare bosatta mindre än 2 år är upp till 30% sysselsatta. Sen kan man också diskutera vad är sysselsättning. På vilket sätt är de sysselsatta? Har alla de jobb? Det tar 20 år till en sysselsättningsgrad på 70%. Medan den inhemskt födda befolkningen har sysselsättningsgrad på 80% enligt Svenskt Näringsliv.
Det är klart att ett sånt här förhållande, det ställer ju till en viss situation, och därför så accepterar vi också halva sänkningen till ungdomar. Vi föreslår också en helt slopad arbetsgivaravgift för lärlingsanställningar för ungdomar. Därför att ni har ju skapat en situation där väldigt stora grupper, väldigt många människor, står utanför arbetsmarknaden och har väldigt svårt att komma in på arbetsmarknaden också. Vi måste faktiskt ta hänsyn till den verklighet ni faktiskt har skapat. Så att jag kan inte på något sätt se att det är en inkonsekvent politik. Att vi däremot motsätter oss instegsjobben tycker jag är fullständigt naturligt. Därför att jag tycker att i första hand så bör vi ta hand om alla människor som vi har här i Sverige idag. Och att vi också gör det på ett sätt som verkar lika för dem allihopa. Genom instegsjobben så gör vi det faktiskt, så delar faktiskt upp den inhemska befolkningen med den invandrade befolkningen, de människor som kommer hit, i två olika grupper. Och vi ser faktiskt inte att Sverige ska genomföra eller genomdriva någon politik som agerar med kvotering som enda mål. Då går ordet till Annie Johansson, varsågod. Ja, tack fru talman. Det var ett lysande exempel på där man faktiskt delar upp människor. Faktiskt människor som bor i landet Sverige. Och decennier av en totalt misslyckad integrationspolitik gör ju att vi faktiskt står här och diskuterar den här frågan. Men det är ju inte människor som är problemen. Det är ju en politisk flathet under decennier som har gjort att människor idag lever i utanförskap. Som har gjort att vi faktiskt har minskat utanförskapet de fyra senaste åren, där vi med offensiva åtgärder faktiskt har lyckats få människor att komma tillbaka i arbete och få en lön. Sverige har ju också blivit oerhört rikt på frihandel och öppenhet mot omvärlden. Som en liten, öppen ekonomi gynnas vi av ett fritt och mångfacetterat utbyte med andra länder. Det må handla om handel med varor och tjänster, investeringar, tekniköverföringar, student- och forskningsutbyten, migration. Forskning visar ju entydigt också på att inga länder uppnått välstånd genom att stänga sina gränser, tvärtom. Det är ju genom ökad frihandel och öppenhet som vi kan fortsätta att faktiskt förbättra välståndet i Sverige. Delar Johnny Skalin den synen? Tack för det, och då går slutrepliken till Johnny Skalin. Varsågod. Tack fru talman. Jag delar Annis uppfattningen om att vi ska ha frihandel och vi ska ha ett samarbete med Europa och de länder som står oss närmast handelsmässigt. Men jag tycker för den sakens skull inte att vi kan likställa Sverige och Sveriges befolkning med hela världen som Annie Johansson gör. Utan jag ser faktiskt att vi i första hand riktar vår energi på Sverige och de problem vi har här. Och att vi utifrån det också bryr oss om vår omvärld. Det är också därför vi vill stärka stöd till UNHCR och ge de människor med ett verkligt flyktingbehov den hjälp de faktiskt behöver. Det är faktiskt tvärt emot den politik ni bedriver. Och det är ni som kallar oss för främlingsfientliga och allt vad det är. Jag skulle snarast vilja vända på det och säga att det är ni som har en hemsk människosyn. Tack för det. Och nästa replikskifte, där inleder Ulla Andersson. Varsågod. Tack fru talman. Sverigedemokraterna pratar om i sitt anförande om delaktighet, långsiktighet och sammanhållning. Men jag menar på att Sverigedemokraternas ekonomiska politik snarare drar isär landet och minskar sammanhållningen. Låt oss titta på en del av er ekonomiska politik. Ni vill inte ha en skatt på förmögna, det vill säga att ni tycker att det är bra med stora inkomstskillnader i samhället. Ni tycker att det är okej att ha skattebidrag till städning, det vill säga att rika städning ska subventioneras av låginkomsttagare, såsom pensionärer med låg inkomst eller andra människor med lägre inkomst. Ni tycker det är okej att bromsen i pensionssystemet slår till, att det är bättre med lägre pensioner än höjda avgifter till pensionssystemen. Ni tycker det är bra och till och med föreslår urholkningar av LAS, det vill säga att arbetsgivare ska få lättare att säga upp löntagare, precis som inte deras makt idag var stor nog. Ni försvarar utförsäkringen av sjuka, svårt sjuka människor. Ni vill dessutom ha skatteskillnader mellan de som är sjuka och arbetslösa och de som har jobb.
det vill säga ökade inkomstskillnader, och en syn om närande och tärande. Ni tycker att det är riktigt att rika villaägare ska betala samma fastighetsskatt som en radhusägare. Det vill säga att det ska vara samma fastighetsskatt på en villa vid havet med helikopterplatta och tennisbana som ett radhus i Gävle. Er ekonomiska politik slår på punkt mot de människor som har låga inkomster, utsatta och har mindre makt. Det är en feg politik. Och istället för att ta ert ansvar att slå uppåt så riktar ni all er kraft neråt. Och med er politik så ökar ni inkomstskillnaderna, förskjuter maktförhållandena till de som redan har makt att få än mer makt. Varför då, vill jag veta. Då går ordet till Johnny Skalin. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Ulla Andersson säger att vi vill slopa skatten på förmögenhet. Det är ju någonting som vi har väldigt... Det handlar alltså om förmögenhetsskatten. Det är någonting som vi har en majoritet för här i riksdagens kammare, och det är ganska glad för. Därför att vi kan inte ha ett system som på ett avgörande sätt skiljer sig från vår omvärld. Därför att Sverige är ingen isolerad ekonomisk ö. Förmögenhetsskatten var också, kan man också se som frivillig, och tittar man också på den gamla regeringen så införde ni ju lättnader och totala undantag för, jag tror det var 11 miljardärer, så att ni är ju inte heller särskilt konsekventa i den frågan i så fall. Tittar vi på RUT så tycker vi att det är ett rättvist system, och det skapar också jobb. Därför att det gäller lika för alla. Framförallt för vad gäller våra förslag att pensionärer ska få skattelättnader när de söker hushållsnära tjänster. Vad gäller LAS och småföretagarna så står vi för en småföretagarpolitik. Kollar vi under förra mandatperioden så ägde hela sysselsättningsökningen rum bland landets små och medelstora företag. Så att jag tycker att det är väldigt viktigt och prioriterat att vi faktiskt fokuserar på småföretagen. Att vi faktiskt ser småföretagen är en chans att växa och att bli medelstora, kanske morgondagens stora företag. De senaste 100 åren har vi inte fått ett enda stort nytt storföretag i landet, så jag tycker det är väldigt viktigt att vi fokuserar på näringspolitiken. Sen så vill jag också säga att vi försvarar inte utförsäkringarna, utan liksom de rödgröna så satsade vi lika mycket pengar på att faktiskt göra någonting åt det här systemet där människor med en giltigt skäl blev utförsäkrade. Då går ordet till Ulla Andersson igen. Tack för det. Jag kan konstatera att Sverigedemokraterna inte vill ändra regelverket för de utförsäkrade. Och det står du här nu och förnekar, men jag har inte ett enda sånt förslag hittills. Jag menar på att er politik ökar, heter det, inkomstskillnaden i Sverige väldigt, väldigt kraftigt, vilket leder till en minskad sammanhållning och att vi drar isär landet. Med ökade klyftor så kan vi också se att det både blir en sämre ekonomisk utveckling och att människor mår sämre. Det visar, heter det, den samlade forskningen på området. Så det är tydligen något då som Sverigedemokraterna inte vill se framöver. Till sist då, fru talman, så skulle jag gärna också vilja ha en kommentar om Johnny Skalin har någon synpunkt på att Sverigedemokraterna idag kanske till och med slås av Saudiarabien. Ni har en kvinna som ordinarie ledamot i de 16 utskotten. Skulle väl vara bra med en kommentar på det också, tack. Johnny Skalin, varsågod. Att vi inte har några förslag vad gäller sjukförsäkringen, det stämmer ju inte. Därför att vi tycker att varje sjukförsäkrad person ska ha rätt att träffa en läkare hos Försäkringskassan. För att Försäkringskassan faktiskt ska göra en god bedömning på de människor som saknar förmåga att arbeta. Sen vad gäller inkomstskillnader så är vi ju för de där 4 jobbskatteavdragen. Och det är ju också de rödgröna nästan helt och hållet. Så att jag förstår egentligen inte diskussionen kring den där retoriken med att vi skulle slå mot de fattiga. För det gör vi inte. Vi satsar tvärt emot på välfärden. Vi stärker A-kassan. Vi vill markera så att sjukförsäkringssystemet också fungerar.
Vad gäller kvinnor, våra invalda kvinnor, så har vi, så är det vår kongress som beslutar vilka vi nominerar till våra riksdagsplatser. Sen är det också så att vi kvoterar inte heller där, utan vi tillsätter människor utifrån kompetens. Då är det replikskiftet avslutat och då går ordet till Anders Sällström för nästa replikskifte. Varsågod. Fru talman, en av de viktigaste orsakerna varför jag blev kristdemokrat är vår syn på människovärdet. Inte bara att alla människor är lika värda, utan man har ett unikt värde och ett okränkbart värde. Det har varit ledande för mig som politiker under många år. Mot detta står Sverigedemokraterna som graderar människor och ställer människor med olika hudfärg mot varandra. I Sveriges kommuner och landsting så har vi jobbat fram en rapport som heter Välfärdens framtida finansiering. Jag satt med i den arbetsgruppen som tittade på hur ser det ut framöver 5-25 år framåt i tid i vårt land. Vi har starka demografiska förändringar på gång som innebär att allt färre ska axla ett allt större ansvar för vår gemensamma välfärd på grund av att vi blir allt fler äldre i vårt land. Det innebär att fler måste egentligen komma in och arbeta i vårt land för att upprätthålla välfärden. Sverigedemokraternas politik egentligen slår direkt mot välfärdens kärna i och med att man inte vill se till att vi får fler händer, fler fötter i vårt land som kan arbeta. Det räcker inte att vi ökar barnafödandet i vårt land under den här kommande perioden framåt. Det räcker inte. Vi måste öka invandringen också för att kunna upprätthålla vår välfärd. Jag har hört på dig när du har stått i talarstolen, Johnny Skalin, och propagerat för någonting helt annat. Det skulle ju innebära att ni slår ett slag direkt mot sjukvården, skolan, barnomsorgen och pensionerna i ert sätt att föra en politik genom att se till att vi inte får in folk som kan se till att upprätthålla välfärdens kärna. Och det tycker jag är direkt olämpligt och till och med skamligt. Johnny Skalin, varsågod. Anders Hellström säger att vi kränker människovärdet, att vi delar in människor utifrån hudfärg. Det är ju inte sant. Det finns inte något dokument eller något uttalande från en offentlig högföreträdare, åtminstone. Det kanske finns något exempel någon gång i historien tidigare, inte vet jag. Men jag känner inte till något exempel på att någon har sagt någonting om att vi delar in människor efter hudfärg, för det gör vi inte. Vår politik, den handlar om kultur i första hand, att vi ser att de människorna som kommer till Sverige anpassar sig och blir svenskar. Sen om man tittar på hur det ser ut i framtiden. Sällström säger att vi behöver öka invandringen för att klara försörjningsbördan. Men det är inte heller sant. Tittar vi på SCB, Statistiska centralbyrån, deras långtidsprognos som sträcker sig ända fram till år 2030, så kommer utanförskapet i båda scenarierna att bestå runt en miljon människor eller fler. Så att vi slår mot välfärden, det är ju inte sant. Utan det är de som slår mot välfärden, det är de som bedriver en invandringspolitik som inte är anpassad efter de förhållanden som faktiskt råder. Och det är ju faktiskt regeringen med Sällström som står för den politiken. Tack för det. Anders Sällström, varsågod. Fru talman, den utredning som är gjort på Sveriges kommuner och landsting bygger ju på en massa olika rapporter och en massa olika forskningar i bakgrunden. Den slår entydigt fast att vi behöver öka arbetskraften, alltså invandringen, för att klara den framtida välfärden och finansieringen av den. Annars gör vi inte det. Och gör vi inte det så slår vi precis mot det du försöker stå och värna här. Det du säger dig stå och värna. Det innebär att du för ju en kontraproduktiv politik. Å andra sidan har jag hört dig också säga i talarstolen att ja, kan vi bara ge dem jobb så är de välkomna hit. Det innebär ju då, den rapport som Sveriges kommuner och landsting har tagit fram som entydigt visar på detta, denna slutsats, det innebär att vi behöver öka invandringen. Ponera då att denna rapport nu som du påstår inte är riktig och sann. Ponera att den är sann. Skulle Johnny Skalin och Sverigedemokraterna då i detta läge ställa sig upp och säga visst, vi ska värna välfärdens kärna. Vi välkomnar fler invandrare till vårt land, Sverige. Skulle du då göra det uttalandet? Varsågod, Johnny Skalin. Tack, fru talman.
Jag har faktiskt inte läst SKLs rapport, men jag har läst SCBs rapport som säger att vi har ett utanförskap runt miljonen eller över miljonen ända fram till år 2030. Sen kan det givetvis finnas rapporter som talar andra språk och som faktiskt anpassas efter den politik som bedrivs. Där man till exempel inte satsar nog med resurser på utbildning och matchning. Vilket skapar ett problem på arbetsmarknaden, vilket förstör arbetsmarknadens funktion, vilket också skapar ett behov av specialister från utlandet. Det är faktiskt ni som har byggt upp den politik och den verklighet som faktiskt råder. Du säger att vi kan lösa det genom att öka invandringen, men det är ju det ni har gjort hela tiden. Ni har ökat invandringen varenda år sedan ni tillträdde, tror jag. Det bara ökar, men invandringen har ju för den sakens skull inte löst problemen på arbetsmarknaden. Fortfarande har befolkningen ökat med 290 000 människor på bara 100 000 nya jobb. Ni har ju faktiskt misslyckats. Då var detta replikskifte avslutat.